fastnade med att lyssna på musik faktiskt. Ja, med ett batteri. Så. Alldeles så mycket klickande innan man kommer igång i spelet. Just det, här var vi. Är det jag ska träffa out to date? Då gör vi det när vi ändå inte är så långt bort. Vänta nu, jag skulle... Det påstås att man kan göra lite såna här förhandlingar mellan att man skulle kunna förhandla mellan tribes. Jag har inte hittat en enda möjlighet till det, vad jag vet. Det kan vara så att det har kommit möjligheter som jag har missat såklart. It's darkest between the stars. Jaha. Ska vi se om det stämmer då. Okej. There it is, the tree of life. The idea that all life is related by common descent, where the twigs are existing species and those produced in the past represent the succession of the extinct. The tree's great branches were once budding twigs, a connection between the past, present, and future. A representation of all extinct and living species with its ever-branching and beautiful ramifications. We are an evolution of those that came before. Okay. Ja, alltså det är svårt att komma på saker att prata om hela tiden. Sometimes still full of good things. Så ja, om jag inte babblar hela tiden så.
Mhm. What the fuck? You're on the ropes. Ja. Great shot. You're empty of key. That's that, va? Kassasystem för vad då? This one seems to be in faktiskt good rädda spirits despite being left here for dead. Has heard that you have a sense of compassion and trusts it's in your nature to help those in need. Asks you to do the right thing for the sake of your... Is grateful you chose that. Det är konstigt. För om man känner att man, vad fan, jag behöver inte... No one likes it too, bro. But a glow is so... Så. You do. Ja. Maximum light. Kan inte bli... Få mer light nu alltså. Jo. Kanske jag visst kan få. Jaha, jag måste ha mer dark. Men vad fan. Hopp. Så nu behöver man börja spela lite elakt bara för att få lite mera
Okej, visst. Faller mig inte naturligt, men okej. As long as karma exists, the world changes and we change with it. Fattar. Stay away from that biohazard. You'll want to wash yourself off for a month. Kan man komma upp på övervåningen eller? Nice. Metal scrap. You can always use that. Precis vad jag tänkte. Så. Nice. Ah, men perfekt. Believes you really ought to meet Noko. She'd be delighted. Ja. Vi kollar vad som händer här då. Den här vägen kommer man ingenstans. Okej, testa gå runt. There's still time before the dawn. Det skulle vara trevligt att få prata med de som har gjort det här spelet faktiskt. Höra deras idéer och men en sån där riktigt ärlig riktigt ärlig så idé. Det var, nej men fan, vi kunde inte göra det här på grund av begränsningar i tid. Vi var tvungna att släppa spel på grund av ekonomi. Ja, men ni vet sådär som man nästan aldrig hör. Let's see. Men det här spelet har ju varit på gång länge. It's a place well hidden. It's just below the above. Där är en dark ark. Okej. Får vi se om vi får något svar på mänskligheten då. Där är den. Out of date's impressed you made it this far, but there's still so much left to do. The end of the world is still on everyone's minds. You've beaten a path where you have the power to destroy or save everyone. Question is, what you'll do with that responsibility. He can sense that your heart beats steadily and acknowledges that the best way to find yourself is to lose yourself in the service of others.
Thinks it's important that you remember who you are and where you came from. Someone without knowledge of their history and origin is like a tree without roots. What do you think his are? He's the one that's called out of date, remember? Out of date says there's a time for everything. And now there's no use thinking of the past, for it's gone. Think of the present, because that's where you are. It's time to set your priorities as the one who completes things. If you continue to do good, good will follow you. If the world really does end, there won't be anywhere to run. So he's prepared for the worst, something he calls the Ark. Two sides to everything, but for him it would be devastating if you were forced to use the Ark to escape while the world crumbled. Out of date says there's no clear record of the chain of events that changed the course of history and brought the world to its knees. He's found evidence on the Ark, records of a crud of contamination that permeated the ground and broke its inner core. The contamination disrupted what we now know as Ki energy, the life force that runs through all things, living and inanimate. He's been told the blight affected everything at a genetic level and turned our perception of normality on its head. It was only those that changed that avoided extinction, proving that the possibility for survival and renewal was real. He understands you are curious about the ship at the foot of the tree. He says it surfaced when the oil broke through the ground. The Ark predates the back-in days, and now, after years of study of the manuals he found inside, he believes he's figured the ship out. The Ark has room for 4 more, and he trusts you'll apply wisdom to your compassion and choose whom to save if the world comes to end. He'll keep the seats open, and you are free to invite up to 4 others to join you in the Ark in the event of a cataclysm. Out of date says that from what he's heard, you've been busy. He says he appreciates what you've done so far, but unfortunately he's got urgent news from his friend Goop in the southeast. Out of date says that even though he's unsure about your intentions, he hopes you'll support Goop. He says he'll point you in the right direction, but finding Goop and making sure he gets what he needs is up to you. That's the sound of impending doom. Out of date's premonitions of imminent disaster are true. The Porkypuff needs to be handled. Out of date says that Goop is worried now that the Southeast World Eater is stepping up its activity. He explains that Goop is working on a goo-gliding vessel in order to get to the World Eater, but needs help to get it done. Out of date suggests that you should head southeast as fast as possible and see what you can do to help. He wonders what's on your mind.
He says you really need to go see Goop as soon as possible. He wonders what's on your mind. So, says you covered the important things already. An ark. Det finns några människor i den då. Odd things lurk in the darkest parts of the underworld. Visit Goop. Det kan vi göra. Var är jag? Där! Men först ska vi gå och spola en toalett. Tänkte jag. Tack. Hur gör jag för att bli ond nu då? Bara döda smådjur när jag hittar dem helt enkelt. Det låter ju roligt. Titta här. Nästan en riktig bro. Better shake a leg. Yours, theirs, whatever. Två stycken. Inga bättre kläder. Inga bättre... You're a little wet behind the ears. Tack detsamma. You could make something amazing. Nice. Det var en ganska bra uppdatering. Okej, den hade vi. Kan vi byta
grej jag har på då. It worked. Och vem hade kunnat tro det? Faktiskt. Nej, men det är väl den här. Jag vill göra om det, va? Äntligen! Bra med lite eld. Men vad var om 10? Now you can deal death from a distance. Okej. Hur hade jag med sånt här då? Sån gift, sån... It's cleanly cut. Okej. This is called suburbia, a place to get away from the city stink. You need to believe how serious this is if you want to have any effect on it. Såg inte den som var här. Undrar.
close encounter. Festering. Det var en till. Hopp. Zap 'em good. Right where it counts. You need to unturn the pipe tightness to drain the flush stool. Åh, just jävla skit också. Mhm. Vad var det? Just a few moves left. Make them count. That's Så är the varför? kind of trouble you really want to wash away. Faktiskt. Men... Days wasting. Get to work while you can. Ja, det var en till. Eller två.
att jag vill köpa en ny mick snart That's a till. Terra Globus from the back in time, an atlas mapper that unearths ground range. You need to swivel the Globus's bearings to get the atlas mapper to work. Just a few moves left. Make them count. Okej. You need to swivel the Globus's bearings. You need to swivel the Globus's bearings. You need to swivel the Globus's bearings. Okej. Stories keep moving whether you drive them or not. Det är inte nog med att alla husen ser i princip likadana ut. De har gått sönder likadana också. Vilket gör det väldigt svårt att komma ihåg vart man har varit. Faktiskt. Get the knobs in sync to make the hardware work. Just a few moves left. Make them count. It's not the fry sparker that's the problem, it's what's put into it. Get the knobs in sync to make the hardware work. Jag gjorde samma sak nyss, men okej. It's a fry sparker mindset. Boom, you got something. It's not exactly what you wanted, but you got it right away. Nej, men vad fan, den där jackan vill jag kolla på. Den var snygg, men den var inte så bra. You're already dripping wet. Den är bättre. Nej. Oj.
midst. Your key energy is all used up. Tapped hard. Smirked. Jag leker lite. Det var väl nice, eller? Pang pang. Chop chop. Vad fan har nästan allt liv kvar för? Take a moment to absorb the day. Ooh, ooh. Spruta. That's it. There's a serenity about this spot. It's a place for rest. Kilt. Okej. Vad är det för något?
Farewell, fool. Even forests don't last forever. That paid off. Alltså seriöst, jag bara yrar runt på det här området hela tiden. Nu borde jag göra starkare så att det är bra. Good hit. Get out of here. Shot through. Your key energy isn't up for that. Chop it up. Oh. Jag ska kolla vad jag har bakom mig. The Raylight. Snart kollar vi det. Ja okej, just det. Det är i ner jag har fått för mig att jag kan hopp dodge i luften. It's time to create your own path. Så kollar vad som finns här uppe först. Det är väldigt dåligt med loot. Okej, nu går vi ner.
Seems like the controls need some organizing to set the mechanism in motion. Just a few moves left. Make them count. Excellent. That's illuminating. Bidwitchen. Bidwitchen. Det var en ganska tråkig film, eller? Bidwitchen. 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 The light is nearly blinding. Bidwitchen. Vad är det till för något? Bidwitchen. Magasinbox, okej. Magasin. Den behöver bättre magasin. Bidwitchen. Bidwitchen. Jag har hört det några gånger nu. Bidwitchen. Oh, fan. 50% done. Okej, jag kan levela upp också. That ain't bad. Nej, jag har kommit på att lack är ganska bra faktiskt. Ska vi se, en perks jag vill ha. Vad fan är det här för något? Vilken var det?
Listen to the creatures of the night. Vad är det? Listen to the creatures of the night. Alltså på riktigt, var kommer den ifrån? Listen to the creatures. A smart foe would leave now. Right in the face. Det var inte alla fast, nej. Nej. The best kind. That board is filled with all sorts of hopes and fears of those who didn't like the city or nature and got trapped in between. You're getting close to what they used to call suburbia now. Not quite a city, and nothing like nature. When the cities became too polluted, some moved here. Eventually they ran out of places to escape. Okej. Det är väl misstänker en bra nyhet. Jag ska bara kolla här först. Europeiska radio och tv unionen UB som bland annat står bakom Eurovision Contest med det PTSRC utesluts bolagen inte leva upp till krav på yttrandefrihet och oberoende trots flera varningar och att man noggrant har övervakat från. Belgisk diskades från årets tävling i Rotterdam efter att deras bidrag var för billigt i Island. Det lyckades stå ett nytt bidrag med samma artister. Så då blev de för... Ja. Jag ska bara säga att Stadia Pro nya spel, Power Rangers Battlefield. Nej, det var väl inget kul. Stadia Pro-spel. Little Nightmare ingår i Stadia Pro. Okay. Back then, it was easier to move away from the messes you made than try to do anything to clean them. You'll find some traces of travels, even out here in the sticks. Ja, det är sant. Det är sant. Jag vet inte om jag tycker spelet gör jättesnyggt. Oh, there's some rubber scrap for you. Men
Det är ändå lite trevligt med Hard to tell how deep down you are. markytan. Det är lite trevligt med ett spel som kommenterar dagens... Put a key in there. Det var ju öppet. Det här tycker jag att jag känner igen. Brallor. That's an odd thing, don't you think? Vad är det här då? En boom. Med elektricitet. Ska vi se här. Ska vi jämföra. Den är betydligt starkare, men frågan är om den är snabbare liksom. Vilken hade den varit? Jag tar den så länge. Right. Beep, beep, beep. Amazing how the forest is doing so well, while the tree of life is dying. Jag önskar att de hade tagit lite mer tid på sig med spelet. För att de har en sån trevlig grund ändå liksom. Det brukar nästan alltid finnas någonting att hämta sånt där. Så, hus. Grejer i. Går in och kollar läget. Well, what do you know? There's another track. Sometimes even seasoned travelers needed a chance to get away from the hustle of the city. It's a wonderful place to raise a family, if you think there's a future for them. The tracks you found here will lead you back into the thick of things, eventually. There are tough times ahead, no matter where you go.
Far Cry 6 verkar bli nice. Så. En grej. Better than nothing. Kan inte mer än hålla med. Kan inte mer, kan inte annat. Ibland känns det som att jag liksom helt att tappa det med att man ska prata. That muscles. Go grab the bar and start squeezing those muscles. You snap that off, feeling pumped up. Vad hade vi? Nej, jag vill inte byta. Jag vill ha den. Jag vill ha den. There's not much left of what we used to call our world. Det kan vara det jag hade innan som jag tyckte om. Var det. Ja. Den va? Shut. Finns det egentligen någon? Ja, det finns jättemycket dålig science fiction som inte ifrågasätter någonting. Men bra science fiction ifrågasätter ju alltid vårt sätt att leva. En grej. En tampong. Jaha. Mhm. Så vad är det för skillnad då? På... Okej, det är bara appearance det är skillnad, eller? Så nu går vi och krigar lite, eller vad man ska kalla det för. Om jag hittar ut. Om jag hittar ut, kom igen. Vad fan kommer jag in? Där. The darkness is done for now.
Det är en grej. Toxanol built a lot of bang shelters in the back then, and this one is 7F. Can't stop to wonder if that means something special. Det är så otydligt ibland om man hittar saker under högen eller inte. Och i så fall vad man hittar. Någon gång har jag stått så här, bättre lika nästa gång typ, men... Så det är... Pum. Skulle verkligen vilja ha en bättre hatt alltså. Make sure you know how to get back. Eller bättre än snyggare kanske. För jag har inte fått låta upp någon om jag... Eller har det? You'll get there Nej, with jag är time. inte. Vad är det där för jäkla grej? Inte igen. Jag tar den här vägen tror jag. Daytime is a good time to be outside. You can always find some use for rubber scrap. Earth outpost. The Jagni tribe claimed this forever. Fick jag någonting av det här eller vad? Kan jag inte klättra uppåt? Jo, nu.
Let's see. Det är verkligen... Eller är det jag som är så dålig på att hitta dem där nu? Jag tycker det är jätteojämnt med fast traveling punkter. Kolla här. Liksom. There's the tyrant who runs this outpost. He didn't expect his tribe to lose, as they're the ones that are ruthless. But now that you're working with their rival, he can see why. Ruthless, as in they take no prisoners. He wants you to believe him when he says they have no intention to become captives either. It's their last line of defense. Once their guardian falls, they'll surrender. The outpost belongs to your tribe now. He says you made them weaker, but they won't give up. Your Sifu thanks you. Your tribe is growing stronger. Thinks you did a great job capturing the rival's third outpost, and believes the rival is weak enough to engage them at their fort. Ja. Bum, bum, bum. Says it will be a relief to finally have it over. Ja. Precis. Det är så. Men vad är det här för något då? Den ska vi göra. Och den ska vi göra. Ska gå. Nej. Ah, fuck.
säga samma sak. Som vanligt. Ja, that's Nej. Inte badam waxuva. Ja, biada. Moog says he's found keys in fluff dung before and always wondered what they'd unlock. Discover the rest and you'll find more keys. There's plenty of poo to go around. Biada. Inte badam waxuva. Moog says you did good on that last monster. He hopes you have time to help him seek out the next one. Diava. It's not too far away. It shouldn't take you as long as the previous one. Sem. But that's no reason to waste time. Inte badam faujuru. When you're done, you're done. And you're not done yet. Keep them in the dark. That's the way. The light's still here for you when you're ready. Ha! Don't look back at that, loser. Hey, that's not fair. Well, the only people who whine about fairness are the ones that aren't winning. Inmo. Moog appreciates your company. Hoje eskuku Johanna. So, says you covered the important things already. Vi unlockar den, men jag vet inte, jag kommer inte på vad jag ska ha den till. Buy the boom poo from Moog. Buy the boom. Här är nästa monster alltså. Moog, okej. Men vi tar oss hit nu. Så fast traveling. The night's your chance to be sneaky. Varför ska jag vara sneaky för? Men, jaha. Så. Upp. Måste jag gå runt här? Jag tror att jag kan sväva över. Kanske ska testa. Inte trycka dubbelt om jag ska sväva. Nej. Det är konstig.
Let's see. Jag tycker de här är lite konstiga. Watch out for big fish when you're near the shore. Visst blir man sugen på att se en big fish? Och så är det. Yango. Azetawa. Awali. Hoga. Mavaniko. Gulpo ain't the easiest tongue, but I think he says he's happy to see a friendly face. Not too many of those around these days. Says it's good to see you again. He's Goop. You might remember him from the old days when he tried to teach you how to swim. Goop says you were always so righteous as a child, and he can still feel it, even at a distance. Goop says memories fade surprisingly fast. He recalls you wouldn't put in the time required to learn how to swim. He bets you regret that now. Ja. Goop says our memory keeps things for us and protects them until we are ready to face them again. He understands you've returned to face Lupa Lupin. That's the destiny you've been carrying within yourself all these years. He says that the catastrophe back then didn't vanquish the good in you. It's still there, as bright as when you were a child. Now the time has come for you to remember and act. Your life is your life, not the story you're told about it. He thinks that's the right thing to do. It's only when you have forgiven that you'll find peace. The shadows are getting so small. Okej, vi kan... Här va. Alltså, Shadow har gått... Hear that? Misses the dark. No one misses the dark. You do every time you come at me. Well, there's always next time. Says life on the goo is wide open. You have so many choices of where to go. Some harder than others, of course. Which kind do you like? tar det Hit hard the way. open surf then. The trouble is you can only rely on yourself, at least until you reach a new shore and make new friends. Can hardly believe the world is going to make it. Wonders what that's going to do to the goo. Thanks you for doing everything you could to de-goop the surf. Thinks the Myriad made a good match with you. You're both like sunshine on the surf. Never seen any brighter. Shine on. But hey, back to the goo. Knows yesterday is already gone. It's what you do today and tomorrow that'll move you forward. You need to set the past aside, at least for now. He can't leave the Subnautica station, as the pollution has worn down the insulation of his suit. So you must salvage enough scrap to fix up his goo glide, starting with the old wreck box outside. You should return when you've retrieved the scrap. There's no time to waste if you want to make the goo glide strong enough to fight the Porky Puff. Out of Date told him the undersurf was the epicenter of the contamination. This was where it struck hardest and inflicted the biggest change to the ecosystem. Light is the best, period.
Om ni undrar varför så tydligen behöver jag dark points nu. För vissa uppdateringar kan man bara göra med dark points som den och den. Och ja. Och hittills så märker jag liksom inga större konsekvenser i någonting. Spelet försöker göra en lite större sak av Hey, you found the track, even around all this goopy goo. Nothing escapes your googly eye. The surf here looked cleaner when that track was made. Old world dive pods had a built-in air supply so you could breathe below the surf. Glad you had the patience to learn more about how the surf got gooed. Vad du? Gizmo. Okej. Ja. Into the night we go. You can't follow me. Nice and clear out today. Alltså, klättringen neråt är, förlåt. Jag kan inte sluta tänka på det, hur fult. Undrar om jag har uppdaterat spelet. Jag tycker det ser lite bättre ut. Men väldigt dramatiskt här nere. Just find your footing. Okej. Åh, ett jävla pussel. Det är inte så mycket jävla att de är svåra. De är mest bara tråkiga faktiskt. Vissa... Det var en med jordglob som var ganska intressant faktiskt. Tyckte jag. Men då handlar det liksom om att snurra på olika nivåer av... Ja, vad tror vi? En epic bossstrid här nu, eller? Nej, så vad är det för fiender? Det är förvux råtträv. Keep on tracking down here and things will look up. Level 23 redan. Ändå. Okej. En klonkedonk hamngrej alltså.
vill jag ha den. Och här vill jag ha den. Så blir jag sugen på att kolla om det fanns någon. Det är crafting på den här. There's so much you could build. Och den här vill jag bygga från början, visst. Så att... Love it when a plan comes together. Rabbarplunger. Men... Där. Det blir väl nice, va? Vi ser om jag har en till. Hand of Death. Ja, den såg lite brutal ut faktiskt. Det blev ju väldigt mycket mera värde än den här som vi kanske får av den. Vi får bara pengar av den. Nej, jag vill... It wasn't working for you, was it? Jag behöver den inte. Så är is, elektricitet och radioaktivitet. Elektricitet, 2 elektricitet. Just det, den här jag hittade jag. Men den här är så nice. Eld. En ask och en, hoppas den är snälla vara lite starkare. Jag vill verkligen ha en ny hjälm. Skicklighet? Nej, jo lite kanske. Men inte så svårt. Pew pew. Och en förpackning eller något. Som jag kan använda för hälsa. Okej. Har vi klättergrej här. Nu är det så.
Och nu har jag till och med valt bort någonting igen. Ska vi testa den här bara för att den... Okej, den ska... Maffig. Har det inte ny... Det kan vara så jag gjorde ny. Var det den? Sån. Den där pistolen är vapnet lite överpowered alltså. Inte så att jag gnäller på att den är på det. Galopp. Håll ner för att öppna. Nu kan du spela game Conan Exil, Knockout City, Mech World 5, Shadowrunner. Samt att även dina Ultimate Perks Smith. Okej. Ja, jag fick den över på mobilen. Okej. Här är pistolen i nästan överdriven. Nästan överdriven den är. A biohazard like that can make you real sick. Precis, spännande va? Just one more day about to wind up. Ska jag få segla under vatten eller segla under vatten snart? Vilken obehaglig. You need to line up the switches so they match. Okej, visst. Just a few moves left. Make them count. Good. That's enough electric current to initiate the actuators and activate the framework. Okej. Nu är jag här uppe. Nu ska vi se här. Vad det här blir för någonting. He's got the goo glide functional. You'll have a pull hook and a salvage net, but no armor, and an engine strong enough to break through the thick goo further out.
There's debris floating around on the surf that might be blocking your path or needs to be towed. That means you'll need a device so you can get it out of your way. Goop says Gizmo's devised a cannon for the goo glide, but instead of bullets, it flips quacks, squeaky distractions for the triple attentive Porky Puff, which will give you time to get yourself in position. The best way to find quacks is to talk to Gulp. He has the bearings of the surf archipelago and knows where the quacks like to float. This means you'll have the privilege of visiting Gulp in the Sinky Dink. He'll be able to give you directions to where you'll find quacks. He only knows what's visible to the naked eye. Gulp is not much of a babbler and mostly keeps to himself and his drink. Varför jag funderar på att skaffa en ny mikrofon här till headset. Det är för att inte för mycket som kvaliteten, men den här armen som mikrofonen sitter på vid munnen är väldigt slapp. Sen måste jag kalla för den flyttar på sig lite då och då. Nej. Så. Och det är lite obekvämt ibland då. Och det påminner också lite. Det kan också bli väldigt mycket så här, om det hamnar i skägget. Jag har skägg nämligen. Så kan det bli så här ganska skrapigt och dåligt ljud. Så därför funderar jag på att skaffa en som har lite fastare. Lite fastare arm eller hållare till mikrofonen. Inget superdyrt. För ljudet är helt okej liksom. Det är bara att... Dismounted. Ja, inte... Ursäkta. Y. Så. Point. Så. Är det en sån här jag kan kalla på nu eller? Bow. Making a great ride better. Vad hände där? Jaha. A river pad. Being over the waves beats being beneath them. Här kommer jag. All good things end. Ja, den är kvar. Eller kvar, den finns där så att jag kan
kalla på den här behövaren. Det är ballonger. Men nu ska jag kolla vad det här är för någonting. Det här är kanske inte så bra, eller? Ready to live at your own speed. Tja. Asks you to check out the wares, confident you'll find everything. Absolut. Ge mig lite Hopes tips. your custom is worth. Verkligen ingenting som jag vill ha. Nej tack, hör du. Däremot så påminner du mig om att jag ska kolla lite crafting på min. Jacka. Så. Behåller vi den på kanske. Så hade vi till någonting på hjälmen. Men ja. Eftersom jag byter hjälm så fort jag hittar. Byter hjälm. Så fort jag hittar någon som är någorlunda lika stark så kommer jag byta mössa. Jag har haft den här alldeles för länge, det är därför. Det är inte för att den är hemsk och dålig och liknande, utan det är mest för att ombyte förnöjer. Talks about how it didn't used to be so dark at night. The end of the world means the end of light, too. Without light to guide the way, they keep getting lost out in the gloom. Could you restart the Lumen Tower so they can find their way at night again? Claims it's out on the coast, so they can see it from the goo, of course. Says to head toward the goo and look up at the sky. Can't miss it. Once you find the Lumen Tower, climb inside and get the lights started back up. Easy, right? Can't wait until they can glide the goo by night again. Figures that when lives are at stake, they are ready to share some green. Jag försöker mest få liksom on the point lite vad jag skulle säga i en liknande situation på riktigt. Says there's usually a line, but vad är det här för något? Det kanske bara ofta var cool. Vad ska vi sälja något? Vi har lite gamla kläder. Eller gamla, vi har sånt här som jag aldrig kommer använda. Kanske kan använda till någon förstärkning en gång.
Wovenhatt och en stripped collar spoon. Wasn't worth its weight. Nej, kan man ju säga. Ultimaten där ska vi ju aldrig sälja. Den där kommer vi aldrig använda. Tycker det är lite konstigt med att den inte ens varnar, eller gör den det? Jag ser inte att den varnar någonstans, att det är den här jag har på mig. Vilket hade kunna vara bra. Impressive. Level 30, så jag har ingen del kvar innan jag kan. Varför har jag inte de där på mig för? Seemed fair. Eller hur? Men den är lite... Den har inga fördelar. Not really mainstream, but Nej, okay, den. Men det är lite nytt. Matchar ju inte direkt, men det... The day can't come soon enough. Jag vet inte, jag är inte så orolig över natten. Vi ska leta, vi ska upp i balkongen kanske. Ballong. Absolut inte samma sak. Här kan vi gå in och kolla också. Det var meningslöst, eller? Yes. Just be glad there's a rope. Ja, precis. Då har vi en interface av Upgrade Gear. Det är så dyrt att uppgradera. Vilken är jag vill uppdatera då? Mest. Ja. Ursäkta, bara Jesper. This here is the Sinky Dink, home of Gulp, at the very least. Let's see. Vänta nu. Och den där jag försökte komma till jätteenvist här för ett tag sedan. Ja, för den... Det var det nog. En pratare.
He's pretty sure he's heard of you before, although the details are maybe a little hazy. He wonders if you have something for him to drink. Guesses he does, but it's a long life in a wild world. Sometimes he's shaken, not stirred. Says you look like you've got a powerful thirst to do something in this world. Good, bad, not really sure, but it seems like you've been drinking in your destiny and liking the flavor. Wonders if you could take the time to help a man slake his own thirst. You'd be doing him a liquid solid. You're a do-gooder, so you know you want to. Either way, he hopes you find a way to wet your whistle before the world comes to an awful dry end and leaves us all thirsting for more. Says life's like a mystery drink. Sometimes it's amazing, and sometimes it's awful. But either way, you can't stop drinking till you're dead. Nej. Sure, but that's nowhere near as quick and easy. Who wants to stop to chew? Wants to raise a glass to you getting the world fixed up a bit. Respects how you always try to help, no matter that the world's fate is hard to swallow. Sees why you joined up with the Myriad. They like a peaceful drink, just like you. Something calm and soothing for your belly. But who cares about them? Says you'd be as bummed out as him if you came for the hot stuff. The Glugmocker, Nimhimbibble, and his favorite radium syrup. That one's even more intoxicating now, aged in truck tankers and all. Without a drink, and radium syrup especially, he can't move, much less think, as the power of his mind is directly proportional to the quantity of syrup he swigs. That's why he's called Gulp. The drink helps him forget the state the world is in, but it only lasts until tomorrow. The world is still doomed, even if the sun goes up. It makes most dumber, but that's his special burden to bear. He wants you to know he has other interests too. He's the Surfipelago's self-proclaimed ornithologist, for example. There are other ways than a cold drink to relieve stress, even in dark times, and, fortunately for you, he can help. Watching Pippi's flap is calming, but better yet are the ones you can touch, like quacks. Squeezing them is a great way to relax. They're better at floating than flapping, so you should be able to outgrowing yourself a pair of wings. Okej. Right, visst. Ja, upp. Nu då. Vilket ställe har en pub på? Time for a wave ride. I think. Men jag försöker inte åka det, jag försöker åka här. Mino. Också. En sån skroj. En sån. Hopp.
Försiktigt här. Fel knapp. Uppenbarligen. Ja. Någonting som skjuter på. Jag får se det vad det är för hälsa. Woho! Okej. Det var ju nästan lite underhållande. How long has this night gone on? Vilken night? Den här night. Den andra natten. Den som är på dagen. Don't know what that e-waste was. The Quack Hollow. It's just lonely. Det här knepet eller det här berättarsättet hade jag uppskattat så mycket mer om det inte kändes som väldigt mycket slumpmässiga uttalanden också. Jag vet att jag kan sänka dem. Jag gjorde det men märkte ingen större skillnad. Så att jag gjorde det. Eller vad var det? Men det var gibberish jag hade sänkt. Grejen är att jag vill fortfarande ha de här ska jag säga det finns en hel del nödvändiga kommentarer liksom så att och de tycker jag ju om. Kolla jag har mer moves för en gångs skull. Jag fattar. Den minus så. Det betyder väl 1, det här minus. Men nu verkar jag smartare än vad jag är. Fast tydligen är jag bättre problemlösning än vad jag tror. När jag gjorde min ADHD-utredning till exempel, då fick man göra ganska mycket. Man fick göra en ganska omfattande IQ-test. Och problemlösning är en stor del av IQ-test och
Det gick riktigt bra för mig. Jag kan säga att hade inte koncentrationsförmåga och sånt där påverkat mitt liv så jävla mycket. Och med det, alltså någonting som man inte pratar så mycket om ADHD, det är liksom att det finns en del saker som följer med förutom koncentration, utan liksom påverkar lite motorik, frågor, inte grov motorik, men kan lite fin motorik kan påverkas. Den vill jag ha så. Ja, men det finns lite mer än bara koncentration som drar ner. Och det var lustigt hur hög jag blev lite förvånad över, jag har liksom inga super-IQ eller någonting. Men 116 hade jag i alla fall. Och han sa att på vissa områden så hade jag liksom varit PISA-nivåer. På andra områden bara så var det väldigt mycket motsatsen till PISA-nivå. Så att, ja. Badankar, kolla. Jag vill upp i vattnet. Upp. Daytime is the best time to get things done. Det är de där kommentarerna som jag liksom börjar tröttna på. För de sägs väldigt, väldigt ofta. En grej. Bullet spin och projektor. Projektor. Var det den eller? Okej. Frog. Set Deathmaker to spray. Men är det som stor skillnad från?
Det är lustigt. Varför kan jag inte plocka upp de här för? Jag kunde bara plocka upp dem som flöt. Skruvburst. Dragged. Nu så. Nu har jag väl uppdaterat eller kan uppdatera min båt. When a story comes to you, pay attention. En grej. Det var väl inget märkvärdigt, va? Kan vi göra någonting av det kanske? Med duschhandtag som handtag. Det brukar vara första man ska byta ut. Det är liksom ingen jätteskillnad så att säga. Ja. Det är kul att kräfta runt lite bara. You need to line up the switches so they match. You need to line up the switches so just a few moves left. Make them count. Bristles like the hair of one electrified. You need to line up the switches so they match. Nej. Bristles like the hair of one electrified. You need to line up the switches so they match. Good. That's enough electric current to initiate the actuators and activate the framework. Point it in the right direction and blast. Har Xbox blivit långsammare? Make the most of the day. På ladda upp skärmbilder. Bilder. Det känns så. Eller som alltid varit långsammare, det är bara jag som har varit ännu långsammare, höll jag på att säga. Lite nyfiken. Nej.
Blev han glad tror ni? That's enough quacks to sustain the Googlide flipper with infinite ammunition. Tonako. Goop says he was there when the Porky Puff took Out-of-Date's leg, so this World Eater has made it personal. After that, Out-of-Date started using his head instead of his legs and came up with the plan on how to best make a stand against the World Eaters, and it wasn't by foot. That's how he got tasked with rebuilding the Googlide. He seems happy to talk. Says there's an interesting place nearby that no one knows about, but doesn't really want to talk about it right now. Says there's no reason to let you in on where it is. Says there's no reason to make threats. Would have told you about it sooner or later. Wonders what kind of good you'll get up to today. Says you should take it easy. He seems happy to talk. Says talking... Okej, jag ska ta en liten längre paus. Kanske återkommer om en halvtimme eller timme sådär. Så att jag stänger ner streamen för nu.